Nu har vi två motioner samtidigt. Och då tänkte vi att det är ärendena 17 och 20. 17 har rubriken svart motion från Carolina Wallström, Liberalerna, om utdrag ur belastningsregistret vid anställning i äldreomsorgen och LSS-boenden. Och där är kommunstyrelsens förslag till kommunfullmäktige att motionen anses tillgodosedd. Sen har vi också då ärende 20 som är svart motion från Marcus Allard, Örebropartiet, och Peter Springer, Örebropartiet, om registerutdrag för alla anställningar. Och där är kommunstyrelsens förslag till kommunfullmäktige att motionen avslås. När det gäller den andra motionen så kommer vi att, eller jag kommer i alla fall att yrka på att vi ska avslå den motionen. Och väldigt kort så ser vi det som att det i första hand ska vara brukarnära liksom verksamhet som det här ska gälla. Och dessutom handlar det om att vi vill följa svensk lagstiftning, så att vi yrkar avslag på den. Nej, men alltså, vi vill ju att vi ska begära ut registerutdrag från misstankeregister och brottsregister i hela kommunen. Och vi kan ju vara ärliga, även i våra partier så har vi personer som förekommer i brottsregister. Och det kan ju vara olika former av, det kan vara småbrott, det kan vara större brott. Man kan ju alltid titta på fall till fall. Så vad är det som en människa har gjort? Vad är det som är relevant? Vad behöver man lägga vikt till? Och ja, hur ska jag säga det här egentligen? Vi kollade ju lite, slökollade lite på det här. Vi har inte gjort en supergrundlig research, men vi har ju upptäckt till exempel att Örebro kommun har ju pedofiler anställda. Bland annat så har vi en afghansk pedofil anställd inom välfärden. Mer specifikt en undersköterska. Och det här hade ju inte hänt om vi hade haft den här typen av kontroll. Och så här ska det ju inte se ut. Och det är ju faktiskt det här det handlar om. Och det är ju det här det ska handla om. Örebropartiet vill inte ha afghanska pedofiler anställda inom Örebro kommuns välfärd. Och röstar man nej till den här motionen så vill jag man ska svara varför man vill ha det. För nu är det ju så det ser ut. Och det är inte så jävla bra, kan jag säga. Och det, man kan ju läsa lite från domen här att den här personen ska ha lagt sig med en minderåring och försökt liksom trycka in sitt kön i den här personens anus. Då heter det, våldtagit en minderårig liksom. Det är där det här handlar om. Att påstå att vi inte har lagstöd för att se till så den här typen av drägg inte har anställning i min kommun, det är skitsnack. Varför är det viktigt att se till så att afghanska pedofiler får jobba i Örebro kommun? Det är min fråga till styret och det vill jag ha svar på. Svara på det. Vi ska inte ha afghanska pedofiler i Örebro kommun. Hur kan man vara emot det? Hur kan någon rimligt funtad människa vara emot det jag säger? Det handlar den här motionen om och därför behöver vi ha utdrag i alla verksamheter. Vi har ju fått igenom i kultur och fritid nyligen faktiskt Örebropartiets motion som gick igenom trots att det var Örebropartiet. Och det gällde väl badvakter till exempel, att vi inte har koll på det. Trots att de jobbar i nära anslutning med barn. Var tror ni de här människorna kommer söka sig? Vilken typ av anställning tror ni de kommer ta? Och man kan ju prata om så här, men bara ska ha kontroll inom skolan. Och sen är frågan, har man verkligen haft det genom åren? Jag har ju hört lite annat. Jag tycker att vi ska ha kontroll överallt, speciellt inom det så här, äldreomsorg, LSS. Det här är viktigt alltså. Så jag tycker det är no-brainer. Det borde vara full uppslutning kring det här. Full uppslutning. Alla partier borde bifalla Örebropartiets motion. Och vi kommer ju såklart rösta för er också, tror jag. Jag har skrivit. Men det blir ju per automatik eftersom vi vill ju bifalla att vi ska ha koll på de här registerna inom hela kommunen. Hela kommunkoncernen. Det är sjukt att det ser ut så här. Det ska bli intressant att se vad ni har att säga nu. Jag hoppas verkligen inte ni försvarar det faktum att vi har afghanska pedofiler anställda i Örebro kommun. Jag hoppas verkligen inte ni försvarar att vi ska fortsatt ha det. Så, nu har jag inlett debatten.
Jag yrkar bifall till liggande beslutsförslag gällande båda två de här motionerna. Vi är i majoriteten helt överens om svaren på motionerna och den föredragning som Jessica Ekebring har gjort. Örebropartiet kommer med ett bra förslag när de anser att alla som ska anställas i Örebro kommuns verksamheter ska visa upp ett utdrag ur belastningsregistret. Varför inte liksom? Att hänvisa till att man vill följa svensk lagstiftning som Jessica Ekebring gör, det blir konstigt, för det finns inget i lagstiftningen som hindrar. Lagen skriver inte i klartext ut allt man får göra. Den fokuserar faktiskt mest på vad man inte får göra. Så om något inte står i lagboken så betyder det ju inte per automatik att man inte får göra det. Jag kommer faktiskt att yrka avslag till Örebropartiets motion. Med anledningen egentligen, jag tänker så här. När har man egentligen avtjänat sitt straff? Man har dömts för någonting, man har avsatt eller suttit av tiden. Det kan ha gått några år efteråt. Man kommer ut, man kommer hem igen, man söker jobb. Men hur går det egentligen? Vi har haft samtal till exempel med Fenix 019, alltså före detta KRIS i Örebro kommun. Och det är faktiskt ett väldigt stort hinder som de upplever när man, som sagt, man kanske har missbrukat tidigare, man kan vara dömd för grov misshandel eller massa olika saker. Men som sagt, har man suttit av tiden, vad är det som säger att du inte ska kunna jobba som administrativ assistent, handläggare, trädgårdspersonal, gata park? Jag instämmer helt och fullt i att det här är personer som inte ska arbeta brukarnära med utsatta. Jag tycker det var alldeles utmärkt som Glenn har gjort och lämnat in det här ledamotsinitiativet i kultur och fritid. Där man då sagt att har man indirekt eller regelbunden kontakt med barn så ska man ta ut ett sånt här underlag ur belastningsregistret, helt rätt. Men att det ska gälla alla anställningar, det anser jag också ökar den administrativa bördan. Jag anser också att det skapar en ökad tröghet i rekryteringsprocessen. Men som sagt, brukarnära, patientnära, barnnära, superviktigt. Men alla anställningar, det tycker vi inte är rimligt. Tack. Ja, det är ju helt otroligt. Jag har precis presenterat för er att vi har en pedofil anställd inom välfärdsområdet. Kristdemokraterna går upp och säger, det ska vara så. Ni, för att det vi har, nej, då får ni svara på det snabbt, för det är exakt det det innebär om ni röstar avslag till den här motionen. Vi vill ju ha mekanismer som gör att vi kan detektera det här. Vi menar ju att vi ska ha koll på det här. Ni säger att vi inte ska ha koll på det här. Det är ju där konflikten är. Och det innebär ju, alltså, för att svaret kommer bli så här, ja, hur kommer det sig att vi har en pedofil anställd? Ja, vi hade inte koll på det, hoppas jag. Jag hoppas att det inte är så här, ja, vi visste det, men du vet, Jesus säger att vi ska förlåta folk och sådär. Alltså, det är så här. Det är, någon, så här, och bara, den ökar den administrativa bördan. Därför kan vi inte kolla om vi får in pedofiler i välfärden. Det blir trögare process. Och ni sitter och garvar. Alltså, det är människor som råkar ut för de här personerna. Idag. Det här är vidrigt. Alltså. Det är bra att ni är tydliga med var ni står. Så att vi kan få fler kristdemokratiska väljare till Örebropartiet. För att de tycker nog att det är jävligt sjukt att ni instämmer i styret med att vi inte ska ha koll på pedofilerna. Att vi ska hålla den afghanska pedofilen i ryggen. Då undrar jag om du tog till dig vad tidigare motion från Carolina Wallström handlade om. Och där ni själva också skrivit ledamotsinitiativ om. Det är jätteviktigt att vi inte har de personerna patientnära, barnnära, brukarnära. Extremt viktigt. Men kan man jobba inom Gata Park om man är dömd för misshandel? Jag tror det, faktiskt. Väldigt många tjänster finns och bör vara tillgängliga för de som har prickar i det här belastningsregistret. Ska vi döma dem för resten av livet? Jag tycker inte att det är okej. Jag yrkar också på bifall till Örebropartiets motion i det här fallet. Jo, jag har mycket nära erfarenhet, inte minst under sommaren, av hur mycket det betyder med trygghet, i synnerhet på äldreboenden och vårdboenden. Det har varit så att man har fått ta in tillfällig personal för att vikariera. Och det är personer då som vårdtagarna
blir oroliga. De känner inte igen och det kan ibland vara ett nya personer i stort sett varje dag. Och jag har ju inte vetat omständigheterna mer än att det är svåra rekryteringsprocesser till de här jobben. Men tänk om jag hade kunnat säga till min närstående, du kan vara trygg, alla som är här är kontrollerade. Men det visste jag inte. Nu vet jag ju att det kanske är på det viset. Det som oroar mig lite grann i den här delen, det är att i och med att det är så svårrekryterat inom de här områdena, att man ibland kanske tar genvägen och liksom blundar lite för det här belastningen eller belastningsregistret och tar in människor som man kanske inte riktigt vet vilka det är. Ja, tack. Nej, men du sa ju det sen Bo på slutet där också, att vi har ju det här idag så att säga. Så all ny personal, vikarier och så vidare inom de här områdena som vi pratar om, där har man den här kontrollen idag. Så det var det ena. Den andra handlar om när det gäller, jag sa att vi stödjer eller vi följer svensk lagstiftning när det gäller egentligen utdrag i brottsregistret. Så. Sen kan man göra en annan bedömning. Vi har gjort bedömningen att det är just som Sandra var inne på också, det här med brukarnära verksamhet. Att det är där vi framförallt vill ha det här. Men jag vill också säga att i Örebropartiets att-sats så står det även misstankeregistren. Och det är däremot inte tillåtet, utan det får man göra för personal inom HVB-hem och familjehem, vad jag vet. Så att jag ville bara tydliggöra det. Nu kom det på din replik, men tack. Nyckelorden från Gunnel Wallin var ju vi i majoriteten är helt överens om svaret på motionerna. Och vad det innebär i praktiken är att ni fortsatt kommer att hålla ryggen på pedofiler. Ni vill inte införa en skyddsmekanism som gör att vi kan detektera om någon är dömd för pedofili. Det är ju vad det betyder i praktiken. Och ni är flera partier som är för det här. Det är sjukt. Och vad motionen handlar om är ju och det handlar ju inte bara om pedofili, det handlar ju om en massa olika brott. Det finns, som jag sa i mitt inledande inlägg, det finns, så här, om du är dum för snatteri, kan du köra en gräsklippare då? Ja, men fan bryr sig. Om du är dum för att ha pissat offentligt på en ÖSK-match, det är lång kö. Liksom. Det är triviala pissbrott. Men om du är pedofil, ska du då jobba med utsatta människor inom LSS eller skolan? Alltså hur kan vi ha en debatt om det här? Hur fan är det möjligt? Det är helt sjukt. Det ska inte finnas. Det ska inte vara så. Nu är det så. För att ni inte har gjort jobbet. Ni har inte sträckt i den extra metern för att undersöka vad är det för smuts som vi har anställt. Och det är inte bara pedofiler. Det är en annan typ av kriminalitet också. Det stjäls ju inom äldreomsorgen. Guldsmycken som försvinner. Det förnekar ni ju för något år sedan. Och sen så kom det en massa nyheter om det. Ni har ju ingen kontroll. Vi vill ha kontroll. Och att begära ut då de här registren är ju där det handlar om. Och som svar till Kristdemokraterna. Kan man jobba inom Kota Park om man är dömd för misshandel? Ja, det är väl klart som fan man kan. Det är ju inte där det handlar om. Det handlar om att vi ska få ett utdrag. Vi är för att man ska ta ett utdrag ur registren. Och det är ju där ni är emot. Ni är emot att man överhuvudtaget ska ta ut register. Varför skakar du på huvudet? Det var ju precis där du argumenterade för. Då får du förtydliga det i sådana fall. Den praktiska implikationen, alltså så här, i praktiken så skyddar ni ju den här afghanska profilen. Varför gör ni det? Varför? Nej, Marcus Allard, den här typen av pedofiler ska vi inte ha inom äldreomsorgen. Och det är ju mycket tydligt att jag har redovisat och Jessica att nu tar vi utdrag ur belastningsregistret för att förhindra att vi anställer personer som inte ska finnas inom äldreomsorgen till exempel. Och därmed är ju den här motionen från Liberalerna tillgodosedd. Sen att vi skulle kräva in det från alla anställda som vi överhuvudtaget har i Örebro kommun. Alltså det finns inte rimliga skäl för det. Flera olika aspekter och integriteten för den enskild. Men vi har nu tagit in belastningsregistret även på semestervikarier i år. Ja, det var ju ett litet steg på vägen då, men det är ju fortsatt en tydlig motvilja här. Det är ju där det handlar om. Ni är ju emot att vi ska göra det här i hela kommunen. Hur kan man ens argumentera emot det? Och det handlar ju inte bara om pedofili för den delen. För det är ju illa nog. Och det är ju ert jävla ansvar att den här idioten är anställd. Hur fan gick det här till?
Skäms ni inte? Förstår ni inte vad det är ni leker med? Och så sitter ni och flinar liksom. Helt jävla sjukt är det ju. Och sen när det gäller, alltså det är ju andra brott också. Det är ju så här, vi har ju personer som hanterar transaktioner i den här kommunen som är dömda för penningtvättsbrott. Det är ju också ett sånt exempel. Och där är ju rent konkret, det är ju ni emot då att vi ska detektera. Och den här personen som gör transaktioner på daglig basis är lämplig för det eller inte. Är det konstigt att det försvinner pengar i den här kommunen? När ni vägrar att ha kontroll. Hur kan ni inte rösta för den här motionen? Förstår ni inte själva hur sinnessjukt det är där ni förespråkar när ni säger att ni ska avslå den här motionen? Alla som ser den här debatten kommer ju bara häpna. Man kommer fan bli förvånad över att man själv blir förvånad över att kolla på en debatt från Örebro kommunfullmäktige. Så jävla sjukt är det. För man brukar ju inte förvånas över att det är galet här inne, men nu är det fan galet på riktigt alltså. Nu ska vi se. Talarlistan, Glenn Rosvall, Örebropartiet. Varsågod. Ja, tack ordförande. Det är också lite förvånande vilken låg kunskapsnivå det är kring de här olika begreppen. Här pratar ni om att ja, vi gör registerutdrag och att vi kontrollerar detta. Men både inom skola, LSS, äldreomsorg så är det begränsade registerutdrag som Örebro kommun gör. Vad innebär ett begränsat registerutdrag? Ja, det innebär bland annat att det inte omfattar misshandel av normalgraden. Det omfattar inte rån av normalgraden. Det omfattar inte narkotikabrott i någon form inom skolverksamheten. Och det omfattar inte heller ekonomisk brottslighet inom skolverksamheten. Sen din fråga där, Sandra, gällande ska man inte någon gång kunna få sona sitt brott? Jo, det är därför vi har något som heter preskribering i Sverige. Efter 5 år så preskriberas de flesta brotten. Mord preskriberas aldrig. Sen kan det ju vara så att man är, precis som Marcus sa, dömd för vad heter misshandel eller motsvarande. Ja, men då får man ju ta en dialog med sin arbetsgivare om det. Vad var det som hände? Och så vidare. Och sen har man en självförklaring, ja, men då kan det finnas skäl att anställa den personen. Men vi måste ju ha kontroll i Örebro kommun. Det är ju galet här. Tack så mycket, herr ordförande, ledamöter och åhörare. Jag vill yrka bifall till Örebropartiets motion och i enlighet med Liberalernas ställning att den skulle anses besvarad. För det här är ju, det handlar ju trots allt om att begära ut registerutdrag, inte var man ska sätta gränsen. Så det är ju upp till verksamheten själv var man vill dra den gränsen. Men just det att man per definition tar ut ett belastningsregisterutdrag vid anställning är ju mycket, mycket bra. Det har jag svårt att se hur man kan vara emot. Men om jag ska svänga med lite franska uttryck så får jag lite déjà vu här. För just den här diskussionen var uppe för kanske 10 år sedan när vi skulle anta en jämställdhet och icke-diskrimineringsplan. Och jag vände mig åt det starkaste mot en formulering i den där det var att man skulle vara välkommen att arbeta inom kommunens verksamhet oavsett sexuell läggning. Och då tog jag upp just det här exemplet som Marcus lyfter upp, att det kanske inte är helt lämpligt att ha pedofiler arbeta inom, då drog jag upp exemplet förskolan förvisso. Men det fanns det ju inget gehör för, och nu tror jag faktiskt att det är borta ur nuvarande icke-diskrimineringsplaner. Men det var just det här som jag förutspådde, och det är ju mycket möjligt att den här anställde som Marcus lyfter upp har suttit och läst den gamla icke-diskrimineringsplanen och tyckte att det kanske var lämpligt för mig. Men nåväl, jag har framfört mina yrkanden och tackar för motion. Tack. Nej, men och bara för att fortsätta det Glenn var inne på, alltså när det gäller att preskribera brott så här, ja, men det finns ju ingenting som tvingar oss att anställa pedofiler. Alltså det är ju skillnad på brott och brott. Och motionen handlar om, som Spik var inne på från ST, vi ska få registerutdragen. Hur fan kan ni vara emot det? Vi ska ta ut registerutdragen. Vi ska ha kontroll. Det handlar, så här, sen om ni vill anställa 3000 pedofiler från Afghanistan eller något annat jävla land, eller ja, Sverige för den delen också. Problemet är att de är pedofiler. Är man från Afghanistan kanske man inte skulle vara här från början. Vad fan gör han ens här? Så, men ja, i dubbel med. Varför jobbar han inom våra välfärd? Liksom? Det är så sjukt. Det är så stört. Och ni röstar nej till den här motionen som handlar om att bara få lite kontroll, att begära ut registerutdragen. Ni kan ju landa i slutsatsen att nej, men vi ska ha 500 pedofiler anställda, trots att ni gör de här utdragen. Kan ni ju till och med uppnå någon skön kvoteringsbalans utifrån era skeva värdegrund och era jävla godhetsideal som ni alltid slår er på bröstet för. För just nu så argumenterar ni de facto för att ha afghanska pedofiler anställda i Örebro kommun. Och ni
argumenterar för att vi inte ska ha skyddsmekanismer. Ni argumenterar för att vi inte ska ha kontroll. Det är vad ni argumenterar för. Förstår ni inte hur sjukt det här är? Helt jävla otroligt. Helt jävla otroligt alltså. Jag vill återigen poängtera att jag tycker det är jättebra att den här första motionen blir tillgodosedd och att man också har löst det inom LSS och så också. Vilket jag tycker är en snarlik fråga som Örebropartiet också är inne på där. Men jag vill också backa någonstans till, i våras pratade vi om positiv särbehandling, vill jag minnas, i kommunfullmäktige. Vilket man ville likställa vid kvotering då, vid anställning. Jag tänker att om ni har två likvärdiga kandidater till en tjänst. Den ena har ett befläckat belastningsregister. Den andra är ren. Vem skulle ni ha tagit till den här tjänsten? Jag tänker, det här kommer ju påverka oavsett vid anställning. Att det är personer som, ja men som sagt Marcus, du säger att ja men vad spelar det för roll? Att man har blivit dömd för en viss sak om man ska jobba genom gatapark. Jag tror att bara att visa upp det här kommer att spela roll. Och det tycker jag är problematiskt. Preskriptionstiden, absolut. Men vad gör det inom de här 5 åren? Vad gör det med en människa att inte ha ett arbete att gå till? Att gång på gång bli nekad ett arbete? Man har lättare att komma tillbaka in i samhället om man också har möjlighet att bidra till detsamma. Och jag menar att vi ska åtminstone försöka underlätta för det. Så att preskriptionstid, absolut. Men man har också redan haft en tid innan. Så som sagt, vi står fast vid det vi tidigare yrkat. Tack så mycket. Ja, som svar på frågan, om man ska välja mellan att anställa en person som har dömts för pedofili eller anställa en person som inte har dömts för pedofili, så anställer jag en person som inte har dömts för pedofili om jag har gjort bakgrundskollen och vet om det här. Jag tycker det säger sig självt. Kommer ens förflutna påverka om man blir anställd? Ja. Det är klart som fan det gör, och det är väl jävligt rimligt att det gör. Eller vad ska vi inte ha en urvalsprocess? Alltså det... Ja. Jag tror inte jag kommer övertyga er kristdemokrater, men jag tackar er för att ni är tydliga. För att det finns många kristdemokrater runt om i Sverige som tror att ni är ett parti som ni inte är. Och kristdemokraterna Örebro visar gång på gång vad ni är för typ av sjukt parti. Det här är sjukt alltså. Ni är emot att ta ut registerutdrag. Ni vill inte ha kontroll. Det är sjukt. Ja, jag vill ju då naturligtvis börja med yrka bifall till den här motionen då. Sen vill jag bara säga det att självklart är det väl ett värde i sig i de flesta, vad ska man säga, verksamheter att kommunen som arbetsgivare vill veta åtminstone, har vi anställt en grov rånare här nu? Har vi en som ägnar sig åt människorov, grov misshandel eller vad som helst? Självklart vill vi väl veta det. Men det innebär ju inte att man behöver exkludera dem för det, för en tjänst naturligtvis. Och sen avslutningsvis vill jag också bara säga det att framförallt till dig. Det framstår ju som om det är en person som är straffad kommer att få lida för det här resten av livet. Så är det ju inte. För jag menar, att finnas i brottsregister, det är en begränsad tid. Och de allra flesta försvinner ju efter, det är 10 år, men ändå, de försvinner ju va. Så det är ju inte för tid och evighet så att säga som man befinner sig där. Så, tack. Den här debatten är ju bökig tycker jag, eftersom det blir liksom en sån felaktig argumentation. Ni har ju nu i Örebropartiet en att-sats som lyder att utdrag ur brotts- och misstankeregister ska göras i samband med alla anställningar inom hela kommunkoncernen. Det innebär ju då att vid anställningsförfarandet tycker ni att det här utdraget ska göras. Problemet är ju att vi har ju idag ungefär 14 000 anställda människor i Örebro kommun. Självklart finns det bland dessa människor personer som har begått brott. Det är, en del av de brotten är fullkomligt fruktansvärda. Får vi kännedom om att en person är olämplig på sin tjänst, eller chefen får kännedom om att en person är olämplig på sin tjänst utifrån brott eller annat, då finns det ju lagar och regler för att förhålla sig till det här. När det gäller just den här frågan om utdrag i belastningsregistret så är det inte en alldeles okontroversiell fråga i den nationella debatten. Och när den förra majoriteten började med det här tillsammans med ganska många partier i oppositionen, det var ganska bred enighet i den här församlingen och i andra nämnder kring den här frågan, så
fanns det argumentation mot att vi överhuvudtaget gjorde det inom socialtjänsten och LSS och vård och omsorg. Av det enkla skälet att man tolkar lagen ganska snävt. Vi valde att gå fram med det och fick också rätt i det utifrån dåvarande tolkningar. Men att begära registerutdrag för alla anställningar, det är över vad lagen tillåter. Och det är inte någon tolkning, utan det är så som lagen är skriven. Det går att läsa sig till ganska tydligt vilka brott och vilka tjänster som den här typen av utdrag ska göras kring. Och att begära ut det i tjänster där det inte är relevant, det är helt enkelt inte tillåtet. Så att för oss är det självklart att vi måste vara medvetna om både lagar och regler. Jag tycker att den diskussionen som vi nu har missar många av de poänger som vi försöker nå med den här typen av registerutdrag. Så jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag i båda de här motionerna. Missar poängerna. Vi ska inte ha pedofiler anställda i Örebro kommun. Inte en enda jävel av de här 14 000 anställda ska vara en pedofil. Det är min kontroversiella radikala hållning här, som ni alla tycker är helt sjuk. Jag vill ha kontroll. Återigen, det handlar ju om mer brott än bara pedofili. Det handlar ju om att det försvinner pengar från kommunen. Det handlar om att kriminella infiltrerar välfärdssektorn i Sverige. Och ni som partier bär ett ansvar för att det sker. Och så här ser det ut på marken. Era nationella företrädare kan stå och rapa upp sina jävla intränade läten och spela teater om att nu har man varit naiv i 20 år, men nu har man skärpt till sig. Men det är ju det här är ju spelarna vi har att göra med på det lokala planet. Det är ju så här det ser ut, i kommun efter kommun efter kommun. Det ska inte se ut så här. Någonstans måste vi skärpa till oss som samhälle. Och så det här med preskriberat brott. Vi ska aldrig ha en jävla pedofil anställd i kommunen. Hur fan kan det vara en kontroversiell hållning? Ja, du ska vara diskad resten av livet. Du smuts om du är en pedofil. Du ska inte jobba här. Hur fan kan det vara en konflikt kring det? Sen om du har gjort något minibrott, snattat en jävla kexchoklad, det skiter väl jag i, för fan. Det är ju inte vad det handlar om. Varför vill ni fördöma det för? Det finns inte ett skitlagligt hinder för det här. Och om det nu skulle göra det, låt mig citera vad Socialdemokraterna sa när någon råkade skriva om 1315 personnummer för att stoppa en folkomröstning om superbussarna. Ja, men om ni inte är nöjda med resultatet så kan ni alltid överklaga. Om ni tror att det är något brott som har begått. Då får väl pedofilerna överklaga då? Då får väl de som är emot att vi tar ut belastningsregister överklaga. Men fan ska ställa sig i vägen för det? Ska facket springa pedofilernas ärenden eller? Tror ni de är så dumma i huvudet? De är ju inte som er. Helt sjukt alltså. Sen kommer vi fram till det som är ärende 20. Den har rubriken svar på motion från Marcus Allard, Örebropartiet och Peter Springer, Örebropartiet, om registerutdrag för alla anställningar. Till den har jag noterat bifall till kommunstyrelsens förslag om att avslå motionen från Jessica Ekebring, Socialdemokraterna, Gunny Wallin, Centerpartiet, Anna Andersson, Kristdemokraterna, Sandra Fröjdenstam, Kristdemokraterna, John Johansson, Socialdemokraterna. Carolina, jag skrev frågetecken på dig. Jag uppfattar inte riktigt hur du gjorde. Avslag. Bifall till kommunstyrelsens avslag. Är det någon mer som har varit uppe i den? Nej. Sen däremot så har vi bifall till motionen från Marcus Allard, Örebropartiet, Helena Ståhl, Sverigedemokraterna, Bo Ammer, Sverigedemokraterna, Glenn Rosvall, Örebropartiet, Daniel Spik, Sverigedemokraterna och Peter Springar, Örebropartiet. Har jag missat någon där? Verkar inte så. Då frågar jag, kan vi följa kommunstyrelsens förslag om att avslå motionen? Ja. Kan vi följa bifall till motionen? Ja. Jag uppfattar ändå att vi har följt kommunstyrelsens förslag om att avslå motionen. Eight-year-olds, dude.